Lägg ner bomben. Över den där jävla hörnan. Ja, men lägg ner bomben. Ja, men jag är ju fan vit. Det var då, det ska vara gott. Vi måste ja, det är disciplin, men du kan fuck. Men det är ingen disciplin om det smakar gott, då gillar ju det. Ja, berätta gärna. Nej. Stick to your disciplin, alltså. Kom tillbaka om ett år, för att se om det har hänt något. Om det har hänt något, jag kommer vara stor som fucking tank. Mitt mål är att gå ut högskola, jag ska vara tank, alltså. Men du deffar. Nej, jag ska pulka. Du blir inte tank på deffar, ja. Nämnde att jag skulle deffa, eller? Du sa det så här. Ja, men sen så bytte vi fucking subject. Det låter sådär, vad han säger. Hallå, den här Asir-grejen. Jaha, maybe. Nej. Jag ult här. Eller? Kom. Space Raiders. Jag kollar Jax, Jax. Vad är det där på Jax? Vad är det på Jax? Jaha. Blir fokuserad på fokuserad. Det får mig det att vi gör fan med en stund här. Kolla Jax! Alltså, jag är så jävla stark. Alltså, jag är så jävla billigt i lag. Alltså, vi är så snabba. Rakan är nya supporter och Jin. Alltså, snälla, den kommer. Det är sjukt. Alltså, det är sjukt. Jag skulle inte orka. Nej, men testa bara vicka på huvudet några gånger. Man blir ju yr. Han gör det så fort också, så här frekvent. Samtidigt som man lyssnar på musik, rör händerna, spelar ett spel, pratar med en chatt. Och jag bara sen ger du munnen. Han mötte Timo min, vad fan, varför jävla elan kör du? Mycket middag så. Hur middag miss? Hör du åt fel håll, det har vi inte hörlurar på mig. Ja, det händer mig förut hela tiden. Ja, men allting är ju jättejobbigt. Öppen mig. Vänster sida. Läggat som fan. Han tog upp av en, tror jag. En granat så han död. Har du granat? Död. Ja, ska jag gå med? Jag kan ta en peak så kommer jag bli. En titt såhär. Nu går jag tillbaka. Har vi middag? It's B. Det är för snabb. En till, kvar, kvar. Kolla ner det, Karl. Okej. Bra, Anton. Sista Karl. Nej, för mina pengar. Jag pushar han. Nej, sen inte svårt. Jaha. Vad tycker ni om Gorilla Juice? Den där nya drinken i somaliska butiker. Om du har gått till somaliska butiker. Handlar ni aldrig i somaliska butiker eller vad? Alltså, det var länge sedan jag var på somaliska. På vänta aldrig. Ja, men. Nej. Gamla Hampus. Nej, för det är sant. Det är jag. Jag gjorde inte gamla Hampus. Konka. Nej, men hade ni bra ljud eller? Ja. Det är för snabb. Jag blev lite besviken. Det blir min så tungt. Det är bara jag kvar. Kvar uppe. Fan, det är min stenar också. Helt still. Grabbe. Jag kan inte mer. Oh, gå inte ut. Och vad händer? Sagt sista. Du, jag förtjänar min rank, eller? Ja. Åh, jag missade. Jaha, det var det du menade när du sa Harry Potter. Han missade.
7. You have this man. Go, go. Är det ni som har 3 kills eller? Kör. Inte. Oh! Spring! Spring! Vad fan, jag hör ju inte! Oj, han började höra lite. Det gjorde historia. Du, lägg ner bomben. Du rövde den där jävla hörnan. Ja, men lägg ner bomben. Ja, men jag är ju fan vit. Vi vet. Jag har ju autokontext när det blir. Åh, I lost. Åh, skjut! Han på C long, better throw in. Så jag går fram såhär, va? Jag ska ta det här så att det blir ner. Jag pratar alltså. Nej, du! Alltså, om ni märker, om Ankan blir tagen off guard, då tittar han alltid ner till vänster med siktet. Du vet såhär, försöker ducka typ såhär, don't show. Nej, du! Åh, oh, du träffade han. Men vad fan gjorde du då? Jag vill, du lovskuppade han va? Ja, jag tror du inte ville köra Mirage. Men jag orkade inte bry mig. Det är en klick. Alltså, ni gör det på riktigt. Ser du inte chatten? Rekord, hoppas du rekordar. Vi ser ju chatten. Yes! Rekordar du eller? Strat tracks is at without reds. Vad kostar den här då? Hallå? Är det vad heter folk? Nej, det är Alcazar. Nej, jag hatar Alcazar. Det är okay. Fucking bra alltså. Du är den bättre jag har. Asbra. Så jävla dålig. Elias, det där är en purple. Två purples. Det var en. Purple. Det är pink. Det kan vara. I'm watching pals. Please don't kill. I'm watching pals. Jag gick från pirat till cowboy. Real quick. Hi, I'm captain. I'm watching pals. Åh, oh, jag tjänar tror jag. Flitflocken går för 10. Okej, okay, jag tjänar 10 kronor. 10 kronor alltså. Så jag gick 11. Jag köpte, eller jag la in 10. Jävlar vilken flash. One palace. Jag hör dem alltså, de är ute. They're out. Connector. Jag ska ha minst 3 här. Jag går in. En car eller... Vad hörde han? Han råsjok. Instinkt. Jag tänkte jag skulle kolla hur mycket det kanske knivar han eller någonting. Jag skulle ha klippt han när jag hade skärmen. Jag är sjuk. Du hinner ju, du hinner ju. Ja. Nej! Men det är bara då. Klipsa lite det jävla. Vad fan, de ska ge mig den där. Det där var nästan. De ska ge dig den där. Vet du vilka pengar det är? Kolla bakom dig så. Det kan komma där och då som jag tagit en jävla. Och då kommer bara, jag kanske har ett sin. Skriv Elias, Elias tjänar 10 kronor på Swiss. Ja, vänta, jag ska bara logga in på mitt smurf. Det är guld 1. Ja, jag vet. Okay, vet jag det. Oj, det var fel. Det var min global. Hej bro, vill du höra en låt? Jag gjorde det här klockan 4 igår. Bing, bing, bong. Yeah. Du borde få 2 runder. Okej, okay, nu vet du vad? Jag har fått värsta straten av Mr. John Erik här. Vänta, han skriver såhär. Kör Mirage, 3 smokes, 2 flash, 1 dyker dark, 1 pusha CT, 1 pusha Jungle. 1 dyker dark. Det är Janne, du får en. Alltså jag hörde Janne säga det där. 1 dyker dark. Jan-Erik i
eller grabbar. Jag har gjort en låt igår. Okej, okay, jag har strat på cash också. Är det coach? Entry mid, pusha CV och vänt. Få en till entry, dyk site, dyk låka. Få en till entry. Få fyra entries. Dyk.